Vi börjar ta ett glas bubbel och det är jättetrevligt. Och tar man ett vill man gärna ta två. Tackar. Men sen ska vi podda. Våran podd fungerar som så att Sofia är ju den som planerar liksom innehåll. Hon läser igenom mejl, väljer ut vilka mejl vi ska svara på. Sen gör hon poddbilden också och skriver poddtexten. Och har ansvar för alla samarbeten. Och ja! Jag bara dyker upp. Kommer du ihåg att vi pratade i podden om det? Ja. Och då sa du världens längsta var mätt. Jag får inte du sa 14 och jag bara va? Jag tror världens längsta världens längsta är väl inte 14? Okej, okay, jag googlar. Världens längsta snopp. Innehavare av världens längsta penis är troligen amerikanen Jonah Falcon. Hans penis har uppmätts till 35. Uff. Nära du var. Fel du var. Fel du sa. Bulleri bulleri bock. 34 cm i erigerat tillstånd. Och 20 cm i omgränsat. Det är ju jättemycket. Vänta, 20 cm. Har ni kommit fram på visslingarna? Nej, nej, nu pratar vi penisstorlekar faktiskt. Ja, okay. Ja, visslingarna. Gissa vad världens största är. I erigerat tillstånd. Jag tycker man känner, om man skojar med personal eller med en servitör eller någonting, då märker man ju på en gång. Är han med på det här? Ja, han är med. Gissa, gissa omkretsen. På... Ja, okay. Den var värst. 10. 20. Ja. Och hur lång tror du att den är? Man ser ju, det här är en typ som gillar att skämta. Ja. 30. Nej, uppåt. Ja. 40. 40, neråt. 36. Neråt. 34. Ja! Vadå 34? Alltså den är nästan lika lång som den är tjock alltså. Eller omkrets. Ja, nej, den var... Det är en termos. Nu, akter, för nu trycker jag på bilder. Ja, du går här. Ja, gå. Stackaren. Han kommer inte kunna sova i natt. Men så är det, han har klätt ut. Varför har han en stor damhatt på huvudet? Och varför har han en färgglad strumpa? När såg du? Jo, men alltså, det är klart att det var länge sedan som jag såg en snopp IRL. Men det är ju inte något som jag saknar heller. Vad har han varit i hela mitt liv? Men nu måste vi podda. Ja, det måste vi verkligen. Men det här är helt fascinerande. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!